Hej på er! Idag tänkte jag prata om Kristina Olssons bok Skrivboken. Det är en väldigt lättläst bok där hon beskriver sin resa till att bli publicerad. Från bokidé till färdig bok. Jag gillar den här väldigt starkt. Lite svartsjuk säger man väl. Eller avundsjuk kanske. Jag vet inte, jag är lite kluven när det gäller hennes resa mot att bli publicerad. Jag vet inte om det är något själv jag skulle vilja upplevt. Nu är det ju inte så, för att jag har ju redan fått nej från förlag. Ja, jag vet inte. Hon har en väldigt otrolig resa mot att bli publicerad. Den är full med skrivtips. Men det, hon säger aldrig så här är det, utan hon säger att det som funkar för mig kanske inte funkar för dig. För alla författare skriver olika och har olika erfarenhet. Och det finns lika många skrivsätt som det finns författare, vilket jag håller med om. Men det är en riktigt rolig bok, den är lärorik, den är väldigt inspirerande och peppande. När jag läste ut den här så kände mig verkligen peppad till att skriva. Och det är ju vad man vill få ut av en sån här bok, är ju uppmuntran och peppande för att fortsätta följa sina drömmar. Upplägget för den här boken påminner lite om Stephen Kings Att skriva. Vilket hon också pratar om i boken. Så är du intresserad av att skriva eller bara hennes skrivande historia, så rekommenderar jag varmt att läsa den här boken. Jag gav den 4 stjärnor på Goodreads. Men det var allt för dagens video. Vi syns mer i nästa. Hejdå!